Jo, så helt utan sådär bara så kom du fram till mig och började prata och fråga. Hallå? Lyssna, gör inte grimaser. Lyssna på mig när jag pratar. Idiot. Tjena, tjena, Swedac här. Vet ni vad? Jag har inte lagt upp någonting på ett tag. Nej, jag har haft det så jäkla lugnt och skönt. Jag har spelat in skitmycket. Jag har spelat in så att jag hade kunnat ta dubbla klipp varje dag. Så mycket har jag hunnit med. Nackdelen med det här, jag har inte hunnit rendera det. Jag har hunnit rendera hälften. Har jag hunnit rendera? Nej, jag har hunnit redigera hälften. Jag har inte hunnit rendera ut den. Men det kommer, det kommer, det kommer. Jag tänkte göra ett ryck imorgon förmiddag. Men vi får hålla oss till ett klipp om dagen. Vi har jättemycket roliga saker framför oss längre fram. Kommer en del unboxings. Kommer lite tävling. Och sen kommer en glad nyhet. Jag tänkte så här. Tänkte jag. Och när jag tänkte det så har jag tänkt färdigt. Och då tänker vi inte mer på det. Nej, jag tänkte på söndagar. Jag behöver lite funderingar, lite planeringar i veckan här. Men jag tänkte börja med en liten söndagsstream. Alltså varje söndag. En viss tid, när vet jag inte. Får vi se, för att det har öppnat upp så att jag klarar av att fixa det nu. Och det kan ju vara roligt. Kan vara roligt, va? Blir ni glada? Säg om ni blir glada om jag ska streama. För jag streamade lite nu för några dagar sedan och tyckte det var rätt kul faktiskt. Det var ett tag sedan. Så vi kör på försök till att börja med för att se hur mycket det kommer att orkas med och hinnas med och lite på gensvar ifrån er tittare också, liksom om det är många som kommer in och tittar och så. Och jag tänkte bara köra liksom 1,5-2 timmar, men ändå där är en möjlighet för er att komma in och snacka lite med mig i chatten och sådant. Och jag kommer beroende på vad jag spelar sådant så kommer jag lägga upp lite highlights också. Det är inte säkert att jag kommer göra det, men troligtvis, jag ska se om det blir bra när jag provar att spela in samtidigt. Och då blir det att jag lägger upp lite highlights ifrån streamen. Till exempel om folk ger mig pengar och sånt. Ni vet vad jag menar, om det händer några roliga saker på streamarna. Men söndagar, jag vet inte när i så fall, men någon gång på kvällen i alla fall. Jag har ingen aning om hur andra streamar eller vilka dagar och sådant, så att jag får kolla upp lite där med. Men i alla fall, det kommer lite random spel nu i veckan och sen kommer då lite unboxings och tävlingar. Jag kommer att göra en vlogg på söndag igen eller till söndag som kommer ut någon gång på förmiddagen eller någon gång under dagen på söndag där jag berättar mer när jag har tänkt att streama och lite sådant. Vilka tider och allt det där. Ja! Så vi kör på det så länge tycker jag. Så får ni ha en anktastisk dag. Jag säger inte fantastisk, jag säger anktastisk. För jag som inte har hört vad jag säger än. Så hörs vi under veckan. Och sen hoppas jag att vi ses på söndag. Och varje söndag. Framöver. För alltid. Men att jag blir gammal och dör. Jag är gammal, men jag är inte död. Nu är jag. Nej, vi ses.